Es así. Claro,
non vedi che ho acido. Ma non vedi che ho fatto. Ero qua. Io. Ferma. Oh, you won. Grazie. Ah. Vem, é só minha, sabe aqui, ó.
Björn Örnesen smakar det dusttyst. Kallet! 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 Men varför blir du öppen nu? Visa att du är närvarande. Har vi en bil här? Jag tänker att vi ska ha en bil. Finns i mitten? Jag står! Ta ett lugn! Ja, bravo! Enkelt! Bra Gia, bra snackat där. Då det passar mig. Yasin. Bra.
varsin ryggen på här. Ut, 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 hinner, du hinner, hinner, hinner. Kör, kör vi nu. Mycket bra jobbat. Gå, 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 gå. Gå nu. Snäpp på. Nej, lägg kappen, lägg kappen. Bra. Ja, bra, bra, Johan. Jag ser mamma på tärn. Kan vi vara lite ödmjuka? Vad har jag sagt till dig, den jävla pajas? Hej! Jag hoppas du filmar det. Vad? Vadå? Vad har jag sagt det till dig? Till mig? Ja, men det, varför du pratar? Snälla! Jag hör inte ljudet från dig. Ja, men det. Ja, men det. Vart är jag dit sträckt? Nej, okej. Nej, inte. Man ska göra så. Man ser det. Varför du provocerar? Jag provocerar. Det ska vara en demo skjut. Det ska vara på basket. Okej, okej. Du har inga respekter. Det var, ska vi se att det var två. Okej. Ta bort. Kolla. Nej, Johan! Vi vill ha den! Vatten. Spela grabbar! Nu ligger ju bara... Men Kom igen. Har ni med?
Kommer du? Jag flyttar på emellan där. Ja. Vem är med? Inne i mitten! Här från båda tjuvar uppåt kommer den i luften så är det alltså vi då. Ja. Ja, Viktor!
Bra jobbat! Ja, det är klart! Ja, det är klart! Men kör på! Go.
Nere på maskinen. Ja.
Ja, men jag saknar det. Det finns det inte. Det är inte vattnet. Det är en skitsegel. Det är fan raka mycket snabbt. Jag tar... Det har vi ut på början. Vem är det? Fokus på rätt grejer, Rickard. Vi gör ordentligt.
du förlorade bara färd på till långa loppet. Det är bättre du gör det här du är bra på. Kom igen, kom igen. Ja, men nog blir det här. Nej. Det är Hej, Rasmus! Hej! Mycket bra jobbat! Bra gubbar, mycket bra jobb! Flera snubbar upp och kom igen! Flera snubbar upp och kom igen! Jag har inte hållit lite för. Du är redo! Ge oss! Ta ut! Jag tänkte att du skulle följa med Victor och vara rätt först. Det är Simon. De kommer, kommer! Nu löfter vi in då, gubbar. Kom igen nu! Ja, vi får mål med dig. Det är bättre du går in. Du är bättre på att göra mål, mot målet nu. Jag kan inte ligga. Säg att han inte får längre. Thank you.